Yo! Hejsan killar och tjejer, det är Krabby här. Och då får ni en kommentar på Black Ops 2 på Simon aka Sniffnit4s kanal. Och jag ska snacka idag helt enkelt om mig och varför ni borde kolla in min kanal. Men först vill jag bara tacka Simon Niklasson, Sniffnit4 aka på YouTube och där internet, för allt han har gjort för mig. Alltså fan, han har alltid gillat och kommenterat mina videos här. Och nu ska han, någon gått så långt så att han vill att jag ska göra en shoutout och kommentera på hans kanal. Och det är helt sjukt, alltså. Jag vill bara tacka han så sjukt mycket. Det är bara han. Det är så, han har hjälpt mig så sjukt mycket med YouTube, så att det är helt sjukt. Men nu när ni säger så här: vem fan är den här Krabby? Och ja du, jag är en kille från Sörmland i Nyköping då. Eller Nyköping i Sörmland rättare sagt. Som är 15 bast, född 1998 och gör commentaries och vlogs på sin fritid. Jag kör commentaries då på alla sorts FPS-spel. Jag är inte så bunden till COD som det kanske verkar nu när jag kör en Black Ops 2-video. Men jag har inte så mycket, jag spelar inte så många andra spel just nu. Jag spelar lite Counter-Strike Global Offensive ibland, men oftast då sitter man i Skype och man vill inte sitta och rekorda ljudet. Och ni vet att det där är jobbiga. Och idag har jag ingen ljud för jag vill att ni verkligen ska lyssna på min röst. Men ni kommer att se kommentarer på Black Ops, alla COD-spel, alla CS, förutom Source, Far Cry, vad fan för mer spel jag kör då? Jag kommer inte ens på själv. Det är så mycket FPS-spel så det är helt sjukt. Jag är väldigt bunden till FPS-spel. Det kan säkert också bli kommentarer på några singleplayer-spel, men då blir inte en live-com och let's play. För jag är inte så mycket för, och först och inte kolla på dem. Jag gillar inte att kolla på commentaries eller så live-coms eller let's play. Så jag älskar commentaries, för då har man verkligen någon att prata om, lite mer strikta och det är mer chill. Du behöver inte sitta och kolla på gameplay så mycket. Medan let's play så måste du liksom vara bunden till gameplay för att förstå hela videons sammanhang. Och så att jag kan ibland göra en kommentar kanske på Metro eller Dead Space, något annat så här singleplay-spel. Kanske Bioshock när jag inte har någon gameplay på något multiplayer-spel. Men det blir inte så ofta. Och jag hoppas att ni, BF3 har ju också fan och Mellofoner. Det är något spel som jag också kommer köra lite då och då. Men jag hoppas att ni gillar sånt content. Sen kör jag också lite vlogs då och då för att helt enkelt komma i kontakt med mina subs. Men vlogs, det är väldigt kul att göra, men det jag brinner för är commentaries. Och jag har också väldigt mycket att tacka Simon för att han fick mig att börja göra commentaries helt enkelt. Visst, det var inte han som inspirerade mig och fick tanken från början. Det var liksom tapes och Incredible Orb, inte Incredible Orb, men tapes då. Och Hutch. Och sen liksom hörde jag han. Jag visste inte om att det fanns ett svensk community innan, eller någon som liksom körde på svenska, men han har ju bytt språk många gånger. Men när jag hittade han så körde han på svenska och det liksom hjälpt mig väldigt mycket. Det var så jag började med YouTube och det var så jag liksom tänkte att åh, jag kan köpa svenska och prata, för jag har aldrig velat köpa engelska. Då, det gör lite fel för mig. Det blir helt lite konstigt tycker jag. Då jag vill bli lite bättre uttal och lite sånt för att få köra engelska enligt mig själv. Jag vill inte ha något CP-dåligt uttal. Och jag kommer hålla på med YouTube väldigt länge, känner jag. Jag kommer hålla på så länge jag har helt enkelt tid. Då menar jag att inte skolan tar över all tid. Jag är också en ganska sportkille, så jag kör innebandy. Och jag är väldigt inne i så här fotboll och sådant. Så att om ni vill diskutera sånt med mig så får ni jättegärna göra det. Jag är också väldigt öppen för att skaffa lite samarbete med folk på YouTube. För just nu, jag är väldigt ny i de här svenska communityn. Eller svenska communityn inom parentes då, klärlinjen. Men jag har helt enkelt inte, jag har inte connectat med så många. Den enda jag känner väldigt, väldigt bra är Simon då, som gör en commentary på hans kanal just nu. Men jag känner också klärlinjen jätte lite och Kaffekungen lite. Och det jag menar liksom känner, sen känner jag ingen mer. Och jag vill få lite mer samband med folk. Jag känner mig ganska utstött just nu. Så att om ni är någon liten som är liksom professionell, som liksom brinner för det här, som kollar på det här, då tycker jag att ni kan kontakta mig på antingen på min YouTube-kanal då, skicka en litet privatmeddelande till mig. Så vad fan, chill. Men det var allt för mig, hoppas ni gillar mig. Jag lägger upp kommentarer på min kanal helt enkelt på FPS4 så här. Jag tycker ni ska gå in där och kolla. Jag är också lite daisy ibland. Men det var allt för mig. Tack till Simon för att du gjorde denna video åt mig. Hejdå, ni får ha det gött. Glöm inte subba på hans kanal och subba på min kanal och gilla och kommentera. Hejdå, bubbru.